Vad gör en turismorganisation i Milano under designveckan? Hur fungerar det att vara designer 2013? Och vad är det som gör läsare intresserade av design? De här frågorna får du svar på i Studio Milano. Välkommen! Jag sitter här med Lena Stävmo. Du är på plats som representant för turism och för Småland. Ja. Vad gör du här? Ja, vi är verkligen en liten udda fågel i den här samlingen, känner jag. Vi har ju samlat oss under det här med designregion Småland i år då. Och vi är här för att marknadsföra helt enkelt hela regionen Småland som ett klusterområde där designen flödar och att det finns mycket att se i det här området då. Vad gör Småland så speciellt? Alltså Småland har ju, förutom att det är en region som också samlar, de har de här stora företagen som jobbar där, de har de små företagen, de har produktion, vi har glaset och vi har möblerna. Och det gör att det samlas väldigt mycket designer i de här klusterna i det här området. Och det tror jag är ganska speciellt, för det är inte så vanligt att man gaddar ihop sig så på det sättet. Vad har du för lockbete? Jag hittade ju en äkta småländsk polkagris. Ja. Är det det du lockar besökare med, ja, eller hur ser erbjudandet ut? Polkagrisen har vi som en liten extra för att dra in dem och fånga uppmärksamheten kan man väl säga. Men vad vi egentligen har gjort är att vi har gjort ett antal såna här designrutter där vi marknadsför hur man kan röra sig i Småland i området och vad man vill lyfta fram att man kan titta på. Och det är som Möbelriket, Glasriket, vi har Värnamo, vi har Vandalorum, vi har ett antal större ikoner som vi lyfter fram då i det här. Hur är reaktionen ifrån dem du har mött här nere? Ja, jag tycker att det var faktiskt speciellt den här dagen när vi hade journalister och bloggare och så. De visade ett väldigt starkt intresse för området som sådant. Och jag tror att vi ska lyckas fånga och kunna bjuda till dem till Småland så att vi kan visa det på riktigt. Om du skulle blicka lite framåt, vad skulle du vilja göra med Småland som designregion? Hur skulle du vilja att den utvecklades? Alltså jag skulle vilja att vi kunde paketera det på ett sätt så att man verkligen kan uppleva det. För det är ju lite diffusa här idag. Kan man verkligen liksom komma dit och titta på den här tillverkningen som är? Får man det eller vad gör vi? Eller har vi guidade turer där man får veta mer om våra designikoner som faktiskt kommer från det här området? Här har vi en otrolig utvecklingspotential att jobba med detta. För vi känner ju till det, men vi måste också lyfta fram det så att besökaren kan få det synligt och uppleva det på ett helt annat sätt. Men det finns ju design på andra platser i Sverige. Varför just lyfta fram Småland som så unik? Ja, alltså vi har ju valt då när vi jobbar med Småland att jobba med ett antal teman som vi tycker är viktiga för vårt område. Och förutom natur och äventyr så känner vi att just kultur och design är så rikt i det här området, vilket gör oss lite mer särskilda kanske än i andra områden, därför att det är så koncentrerat just i den här Småland. Nu är det så här att Småland är inte viktigt bara för dig, utan det finns ju producenter som är måna om att lyfta fram det lokala och närproducerade. Mm. Sara Larsson har byggt en fabrik ut med E4:an i Skillingaryd och i den vill hon främja det småländska hantverket. Det finns liksom ett visst antal kriterier som jag vill att mina produkter ska uppfylla. Dels är det ska alltid finnas en funktion, annars blir det för meningslöst. Och sen är jag mån om materialvalen. Och sen så att vi här ute i fabriken har en genuin tillverkningsprocess och att det liksom är bra metoder tillverkas på, att det ska vara hållbart och så vidare. Och sen så är det ju det att vi håller väldigt hårt på att det tillverkas här hemma i Småland också. Så att det mesta gör vi ju här i fabriken och det vi inte gör här gör vi i samarbete med andra små fabriker runt omkring, bara någon kilometer bort eller i värsta fall någonting med bort. Men allt är inom Småland. För mig handlade det mer om ett ställningstagande och att jag är stolt över det och jag är stolt över att vi kan bidra till att möbelindustrin får vara kvar i Sverige. Och här i Småland framförallt.
Men Sara ser också fler fördelar med att vara nära produktionen av sina möbler. Förutom att främja det småländska hantverket och den svenska möbelindustrin får hon också följa sina möbler från bräda till färdig produkt. Det är en kick att varje gång man ser det man har suttit och skissat, när man ser den produkten för första gången här ute i fabriken, första prototypen, att ja, vad bra det blev. Ibland blir det inte bra första gången, men då kan man alltid ändra lite och trixa och sådär. Men det är det som är charmen med att vara designer. Att vara designer är ju speciellt. Här sitter jag med dig, Thomas Herrström, som är en av styrelseledamöterna i organisationen Sveriges Designer. Hur funkar det att vara designer 2013 egentligen? Ja, det skulle jag vilja säga att det är betydligt mycket mer komplext än vad det någonsin har varit tidigare. Nu tror jag också att väldigt många professionella och branscher börjar bli bekväma med att faktiskt det kan vara väldigt många olika typer av roller. Och det spänner ju alltihopa från tjänster till mer det som vi ser som traditionell formgivning. Och det börjar gå utanför även de gränserna. Så det behöver alltså inte vara en fysisk produkt. Och det har jag stor, så att säga, kunskap om också på grund av att jag har haft studenter. Jag har varit lärare på Konstfack under 5,5 år. Då är det ett flertal studenter, nästan en varje år, som sysslar med någonting som har med tjänster eller till och med spel att göra. Tjänster, om du ska förklara, vad menar du med det? Ja, det behöver alltså inte vara någonting fysiskt. Ofta är det så att tjänsterna säger, tjänstedesign eller service design, det kom ur att industridesignet mer engageras för strategi och förstod att eftersom vi tar hand om produkter som helhet, så har vi då en unik kunskap att kunna få ihop även helheten för företaget. Så man gick då från själva do-sidan, alltså att göra någonting fysiskt, till att förstå det som gjorde strategin. Och det gick man över på think-sidan. Och till det här så blev det då väldigt lämpligt att lyfta upp det till och med styrelsen hos företagen. Och då började man också förstå att ja, men det handlar inte om själva yxan kanske, eller det handlar inte om Scanias bilen. Scania var en av dem som gjorde det här först. Och man tänkte runt omkring, vad är det vi gör egentligen? Den fysiska produkten lastbil är bara ett resultat av våra egentliga tjänster. Om du, när du tittar runt här, så är det ju tufft idag, för en del blir ju kopierade. Du jobbar inom organisationen Sveriges Designers. Hur kan man skydda sin produkt? Kan man det? Eller vad ska man göra om man liksom gör en sinnrik konstruktion eller gör något helt banbrytande och sen bara någon månad efter eller månader, något år efter, så ser man en kopia? Vad ska man ta sig till? Ja, det är ju väldigt svårt. Nummer ett så handlar det ju om att göra design mer visuellt. Och det har vi ju väldigt mycket att tacka er för här. Det är ju en fantastisk tillställning. Och som jag sa till alldeles nyss också, det har sett väldigt mycket människor här. När det blir också mer medvetna människor som tar till sig designen eller till och med köper eller använder sig av den, då kommer de också ha sett originalen betydligt mycket mer. Och då har man också större medvetenhet, så att medvetenheten ökar hos själva konsumenten. Att kunna skydda sig finns det lite olika varianter. Du har ju vanliga designskyddet i sig. Och den behöver man inte göra så mycket med. Det finns lite olika varianter på det här. Så fort du har visat den här så finns det ett visst skydd. Och det är ju själva formen i sig. Sen har du ju patenten, men då måste du ha någon teknisk del också. Och det går ju att söka, men det är komplext, det tar tid och det krävs en extrem uthållighet. Och det är väldigt svårt för små designers att göra. Det kostar ofta att ganska mycket också. Mycket. Så att vi kan bland annat, vi försöker vara bollplanken av Sveriges Designer. Vi har tagit väldigt nya tag de sista 1,5 åren. Men det skulle behövas betydligt mycket bättre resurser. Och det finns några byråer som kan hjälpa till där, som är kunniga och är villiga att hjälpa till. Det är en väldig puls i Milano under den här veckan. Dygnet verkar vara alldeles för kort för många. För det är festdagen igenom och man använder dygnets alla timmar. Hemma i Sverige pratar vi om happy hour. Här i Italien och i Milano pratar man om aperitivo. Vår Henrik Hallberg, han gav sig ut för att ta reda på och testa den italienska aperitivon. Happy hour är ju någonting som de flesta i Sverige är bekanta med. Men i Italien har de sin egen variant, aperitivo. Vi ska testa lite vad man kan göra.
Grazie. Limoncello är ju någon form av likör som är rätt söt och sliskig. Skål. Väldigt citronig. Nej, nice. Grappa, det är ju någonting som de gör på gamla rester från vintillverkningen. På själva skalen från vinen. Skål. Det är rätt starkt. Oh. Och rödvin, det känner vi alla till. Luktar gott, gör det. Men det är inte så det går till med happy hour, vad det nu hette. Utan grejen med happy hour är ju förstås maten. Popcorn, ostbågar, chips, någon form av kikärtsblandning med vad som ser ut att vara lasagneplattsock. Någonting med kött i, salta pinna. Aperitivo serveras normalt mellan 5 och 10. För priset av ett glas vin får man hur mycket mat man vill. Och gott sällskap, som oftast är glada men inte alltid uppskattar överdriven fylla. De här sändningarna ifrån Studio Milano sprids över Sverige och faktiskt över andra länder också i och med att vi sänder via webben. Och ett av samarbetena vi har, det har vi med magasinet Hus och Hem. Välkommen Anna Liljeberg. Tack, tack. Nu har du kommit hit till Milano och den första frågan som jag får det är ju varför vill ni sprida kunskapen om design från Milano från Studio Milano? Egentligen Hus och Hem tycker inte att trender är det viktigaste när man inreder. Däremot tycker vi att trender är väldigt roligt. Det är väldigt roligt som läsare och liksom få höra vad som händer, vad som är på gång och trenderna kommer ju inte till Sverige. De här som vi ser nu på mässan, de ser vi kanske om 2-3 år komma till. Alltså koppar som vi inredde med jättemycket var ju här för några år sedan. Gula färgen och små borden, så att det är roligt att tjuvkika. Okej, okay. Du har rört dig runt nu i stan, för du kom för ett par dagar sedan. Vad är det som du har sett som har verkligen fångat din uppmärksamhet? Som det där tänkte du, wow, vilken grej. Igår var jag faktiskt i Moj-studion här. Marcel Wanders hade en enorm satsning. Han har legat lite lågt några år och det var otroligt spektakulärt. Det var fantastisk lokal och roligt och enorma möbler, liksom stora lampor, bord, fotografier. En hel installation, det var väldigt roligt. Men du säger att trender är roligt. Det här var ett enstaka nedslag. Ja. Ser du någon tydlig trend? Ja, vi pratar lite grann med mina kollegor där. Vi ser faktiskt den här färgpudrade pastellerna som har kommit ett tag. Den var väldigt tydlig fortfarande. Mycket rosa soffor faktiskt. Låter konstigt, men det var snyggt. Lite blekrosa soffor hade flera olika. Och sen lite ljusblått också, och gult. Och också materialmixen såg väldigt mycket. Man blandade hårda och mjuka. Järn och trä, metall och tyg. Ja, så det är materialmix kan man säga och färger. Innan du kom in i studion så samtalade Thomas och jag här om designens förutsättningar 2013. Och vi kom också in på det här med kopiering och gränslandet. Ska man köpa eller hur ska man förhålla sig till det här? Thomas berättade om svårigheterna för designen att liksom göra sin rätt gällande. Hur kan ni som faktiskt opinionsbildare inom inredning och design och designkåren samverkar för att värna designens betydelse?
Nej, men jag tycker det är jätteviktigt. Vi försöker liksom dra vårt lilla bidrag. Vi hade bland annat en artikel i senaste nummer som handlar just om det. Äkta eller kopior. Vi visar varför är det mycket dyrare att köpa en äkta Wegner eller Bruno Mattsson-möbel än kopiorna. Och peka liksom på detaljerna, kolla här på fästena, på träet. Liksom. Om man lär sig lite, får lite kunskap, då kan man ganska enkelt se varför det kostar lite mer att göra en kvalitetsmöbel. Thomas, nu har du en chefredaktör faktiskt för det största inredningsmagasinet vi har i Sverige. Om du skulle skicka med någonting just ifrån designhåll, vad man tycker eller vad ni tycker man skulle göra för att stärka designens betydelse, vad skulle det vara? Ja, det var en väldigt bra fråga. Jag tror att det finns flera olika saker. Jag tror att man får inte vara för snabb i sina slutsatser när det gäller just vad som är så att säga, rätt eller fel. Det är lätt att säga så här, ja men kopior det är bara till ondo. Men jag är väldigt tveksam till det. Jag skulle inte vilja säga att om du gör en kopia av någonting som är väldigt starkt design så är det direkt farligt för den första designen. Sen beror det på vilket sätt det görs. Hur nära den är originalet, hur mycket kopia den är. Därför att någonstans så vet ju de stora märkena väldigt mycket också att vad som gör dem till stora märken är just att de blir kopierade. Och på det sättet så börjar det sprida sig också vissa kvaliteter ner i andra lag som absolut inte har möjligheten att köpa originalen. Så att det beror hela tiden på vilket sätt man gör. Men det viktiga någonstans när det här ska förmedlas, därför jag tycker det är definitivt att man kan förmedla andra som kan ligga nära originalet, men att det är en tydlighet när man väl gör det och vad det är för skillnad om man köper den eller den andra och att här har vi den som skapar det och det här är någonting helt annat. Det här är en fråga som lever i Milano nu, ska ni veta. Vi fortsätter med våra studiesändningar ifrån Studio Milano. Följ oss på webben, dela YouTube-klippen. Du hittar allt det här på www.swedishdesigngoesmilan.com. Imorgon fortsätter vi med sändningarna 10:00. Välkommen, se oss då. Tack så mycket.